jag så här att vi ska ta en av många skottis från Idre. Så vitt jag vet så finns det 5 som är liksom gamla låtar. Och jag vet inte vilken som är skottis från Idre nummer 1, nummer 2, 3, 4, 5. Det kanske finns någon som vet. Den här går i alla fall i D-moll. Och jag spelar den en gång. Och så tar vi det sakta sen. Ska vi ha något intro? Ja, det ska vi ha. Vi kan ta... lite sakta. Thank you.
glad. Det är alltså tre repriser. Och den andra reprisen, den hade jag helt glömt bort. Så det kan hända att jag var lite ologisk där. Men okej. Jo, så här var det. Det fanns fem schottisar från IB. Och så bestämde Dalarnas spelmansförbund att utlysa en tävling i att komponera Idre schottis nummer 6. Och jag har aldrig varit mycket för det här med att tävla i musik och så här. Så att, först brydde jag mig inte om det alls. Och sen kom jag på att jag ska skicka in en låt. Och då hade vi en låt, jag och en kompis som vi spelade. Som var liksom en moll blues schottis. Den bygger på blueskalan. Och vi spelade den och hade lite roligt med den och sådär. Alltså, ja, för att retas måste jag väl erkänna. Så jag skrev noter på den och skickade in den. Jag ger mig, jag är absolut säker på att den kom sist. Men den som vann Idre schottis nummer 6, det var en elev till mig, John Teinar. Han gick på mina studiecirklar på den tiden. Och han komponerade Idre schottis nummer 6. Och den kan jag inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Men den här mollblåsschottisen, ska jag spela den? Jag har inte spelat den på urminnes tider. Men det var någonting med blåskalan. Ja, alltså D-blues. Den gick ungefär så här, tror jag. Den ska man lycka till med, för jag vet fasiken hur det ska gå. Jag har ingen intro. Sist i den här tävlingen. Men jag och min kompis Olle, vi hade roligt med den här. Vad var vi nu då? Jo, jag skulle, eller hade jag spelat sakta? Ja, det har jag gjort. Du har allt du behöver. Jag tar den riktiga Idre schottis nummer frågetecken. Hur gick den? Thank you.
Ja, någonting sånt. Den här melodin, den går aldrig lägre än till lös A-sträng. Och det innebär att man kan spela den i en oktav ner. Och om man sedan lägger en stämma i mitten så kan det bli ganska maffigt. Den är alltså lätt att arrangera för till exempel ett spelmanslag. Några spelar ljust, några spelar mörkt. Och de som kan spela stämmor spelar i mitten. Ja, sånt det räcker för idag. Och det är, ja, andra reprisen på den här. Det var någonstans i halvslutet på andra reprisen. Jag vet inte vad jag gör där. Så det får du hitta på själv. Ja, tack för idag. Vi ses när vi råkas.